Hej och välkommen till Svenska språket. I den här lektionen kommer du att få lära dig hur man kan använda om. För om har flera olika betydelser, alltså kan betyda många olika saker. Till exempel kan det betyda runt. Som till exempel, jag har en halsduk om halsen. Alltså jag har en halsduk runt halsen, men att man använder om istället. Eller, barnet ska få ett plåster om fingret. Eller ett bandage om armen. Alltså det betyder samma sak som runt. Något annat som det kan betyda är ifall. Det blir som en förhandling. Jag gör det här om du gör det här. Jag lagar mat om du städar. Eller, vi kan träffas imorgon om du inte är upptagen. Eller, du kan titta på mina lektioner om du vill lära dig svenska. Det kan också betyda angående, alltså någonting intressant här. Som i meningen, de pratade om vädret. Det är vädret som är det intressanta här. Eller, boken handlar om djur. Eller, frågan, vad handlar filmen om? Kan du berätta, vad händer i filmen? Vad handlar den om? Och en mening som är väldigt viktig att kunna med den här om som är angående är bry sig om. Bry sig om, det betyder att något är viktigt för en person. Jag bryr mig om dig. Det betyder att dina känslor är viktiga för mig. Så som hur du känner är viktigt för mig. Om du är ledsen så är det viktigt att jag vet det, för då vill jag kanske hjälpa dig. Och tempus för bry sig om är då bry dig om. Bryr sig om. Brydde sig om och har brytt sig om. Och en exempelmening är jag bryr mig om era åsikter. Det betyder ungefär jag bryr mig om vad ni tänker och vad ni tycker. Det betyder något för mig. Det är viktigt för mig. En annan mening är jag bryr mig inte om valet i USA. Alltså presidentvalet som händer i USA. Det är inte viktigt för mig. Det är inte viktigt vad som händer. Så jag bryr mig inte om det. En annan vanligt uttryck som man brukar använda är att ta hand om. Ta hand om betyder att man ska sköta eller vårda. Som i meningen, kan du ta hand om min katt i helgen? Eller, ta hand om dig. Ta hand om dig är faktiskt mer ett annat sätt att säga hej då till någon som man bryr sig om. Det betyder att man ska vara försiktig ungefär. Var försiktig. Ta hand om dig. Som jag säger till exempel, han tar inte hand om sig. Så betyder det att han duschar inte, klipper inte naglarna, kanske luktar, klipper inte håret. Att man tar inte hand om sig. Eller att man inte tränar och man rör inte på sig. Så kommer vi till då partikelverb, där det är väldigt vanligt att använda om. Väldigt ofta så betyder om att man gör något en gång till. Man gör något igen. Till exempel läsa om. Det betyder att jag har läst något och nu vill jag läsa igen. Eller skriva om. Bygga om. Eller börja om. Och det betyder alltså att man gör något och sen gör man det en gång till. Man gör det igen. Och göra om är också ett vanligt partikelverb. Alltså att man gör något och sen gör man det en gång till. Eller man ändrar det man gjorde först. Och tempus för att göra om är då gör om. Gör om. Gjorde om och har gjort om. Som exempelmeningen. Jag vill göra om provet. Så jag gjorde provet och nu vill jag göra den en gång till. Eller jag brände riset. Så jag måste göra om det. Ett annat partikelverb är då tänka om. Så att man ska ändra åsikt. Man ska ändra
vad man först har tänkt. Man har tänkt först något, det här kommer fungera bra. Men sen fungerar inte det. Så då måste man tänka om. Som exempelmeningen. Det här blev inte bra. Jag måste tänka om. Eller. Jag vill inte skaffa barn. Men nu har jag tänkt om. Och ett annat partikelverb är hålla om. Hålla om betyder samma sak som krama. Att man kramar något. Man håller om någon. Som i exempelmeningen, kan du hålla om mig? Betyder samma som, kan du krama mig? Eller, hon håller om sin dotter. Alltså, hon kramar sin dotter. Betyder det samma sak som. Och så har vi köra om. Köra om betyder att man passerar när någon kör. Så om jag kör och så passerar någon mig, kör förbi mig och fortsätter köra. Det betyder att köra om. Och så en exempelmening. Jag körde om några hästar på vägen hit. Alltså det fanns några hästar och så körde jag förbi dem. Eller jag körde om dem. En annan exempelmening. Jag körde om många bilar på motorvägen. Och röra om. Röra om betyder blanda. Men det är inte att man blandar saker, utan det är att man oftast kanske använder en sked eller en slev eller använder något för att röra om. Till exempel om jag har en kopp te och så lägger jag lite mjölk eller socker i, så kan jag röra om den. Som exempelmeningen, jag måste röra om såsen. För annars bränner du ju fast, jag måste ju röra om den hela tiden. En annan exempelmening är, kan du lägga en sockerbit i mitt kaffe och röra om? Alltså, jag har kaffe. Kan du lägga en sockerbit i mitt kaffe och röra om? Blanda. Ett annat partikelverb är tom. Tom betyder att man ska upprepa. Man ska göra det igen. Och som exempel meningen, kan du ta om det du sa? Alltså, kan du säga det som du sa igen? För jag kanske inte hörde det du sa. Ta om det. Kan man också säga. Kan du ta om det du sa? En annan exempelmening är, jag måste ta om körkortet. Så jag kanske har tagit körkortet och sen så blev jag av med den. Jag kanske körde för snabbt och så blev jag av med körkortet. Och nu måste jag ta om den. Jag måste göra samma sak igen för att kunna ta körkort. Och så har jag så nästa mening, tala om. Tala om betyder att man ska berätta för någon. Något som man kanske har hört. Som i exempel meningen. Kan du tala om vad som hände igår? Eller. Tala inte om det för någon. Alltså säg inte det här till någon. Berätta inte för någon. Det är samma sak som. Och väldigt vanligt uttryck. Väldigt vanligt partikelverb är tycka om. Och det betyder att man gillar. Samma sak som gillar. Man får själv välja om man använder tycker om eller om man använder gillar. En exempelmening är, jag tycker om fisk. Och det är substantiv då. Jag tycker om, och så säger man saker. Jag tycker om min hund. Jag tycker om en dator. Jag tycker om min stol. Och så finns ett annat sätt också att använda tycker om. Och då är det som en submission, alltså med en bisats. Och då är det först att man säger, jag tycker om att. Och då blir det en bisats. Lyssna på musik. Jag tycker om att lyssna på musik. Jag kan säga, jag tycker om att. Och så berättar man vad man tycker om att göra. Och så veta om. Det betyder att man har fått informationen. Och nu vet man. Man har fått den informationen som är viktig för en. Som exempel meningen. Visste du om att Andreas har flyttat till Malmö? Har du fått informationen om att Andreas har flyttat till Malmö? Eller, han vet inte om att vi ska träffas idag. Så vi ska träffas idag, vi kanske har ett möte idag. Men den personen har inte fått den informationen. Så han kommer ju inte komma, för han vet ju inte. Han vet inte om det. Tack för att du har lyssnat på den här lektionen. Jag hoppas att du gillar den. Här har du alla ord och begrepp
som jag har använt i den här lektionen. Försök gärna att använda dem i meningar. Skriv i kommentarsfältet och så kan jag rätta om det är rätt eller fel. Så gott som jag hinner. Glöm inte att prenumerera. Gilla videon, kommentera. Och så ses vi nästa gång. Ha en bra dag. Hej.